Nu har vi ett helt annat ämne. Vi ska prata om feminism och systerskap. För på onsdag så firar vi världen internationella kvinnodagen. Men vi smygstartar redan nu och här i Nyhetsmorgon. Vi ska prata kvinnokampen med Annika Lantz. Välkommen. Och med Nina Hemmingsson. Tack så mycket. Ditt skoslöj. Välkomna. Jag vill ändå börja i överläge. Ja, men jag vill vara lite sådär toppen, tack på ämnet. Ja, hörni, vi börjar med just det här eventet då, 8 nyanser av systerskap. Berätta, vad är det för någonting? Det är ett event på självaste kvinnodagen som Bonnierförlagen har tagit initiativ till för att lyfta dagen och lyfta saken. Här ser vi några av de som står bakom detta då. 8 starka kvinnor. Ja, starka. Jag vet starka starka. Inte. Starka röster. Ja, ja. Det var 18-årsgräns såg jag. Vad är det ni ska göra egentligen? Ja. Det kan vi ju inte berätta, för det här är ju också morgon-tv. Men jag vet att det blir lockande, men alla biljetterna är tyvärr slut. Ja, de tog slut med en gång, och det är väldigt roligt. För det annonserades inte på något annat sätt än via Facebook. Och de tog slut direkt, men det kommer att livestreamas via Facebook, så att man kan följa med ändå. Mm. Om man har tillgång till livestream. Ja, det har man. Säger. Har man inte det via Facebook? Eller? Jo, via Facebook. Så att det, det går. Mm. Ja. Och vad kommer hända där då? Vi ska prata. Det är Kakan Hermansson som leder samtalet. Mm. Och vi kommer prata en och en med henne på scen om feminism och kvinnokamp. Mm. Och det vi gör, hoppas jag lite också. Yeah. Vi har förberett lite plakat då den här veckan. Här har vi ett plakat där det står feminism. Var är de här plakaten resten av året, Anders? Ja. Jag tror de alltid sitter bakom er. I faktum att det är någonstans så borde de göra det, tycker jag. Faktiskt. Mm. Det är inte minst ett exempel på det under den här morgonen, att det borde vara mer så. Men vad tycker ni att feminismen har för plats idag? Menar du i drömvärlden eller hur det är? Nej, jag tänker på den riktiga kalla världen faktiskt. Ja, jag tycker nog feminism har en ganska stor plats i min bubbla, vilket inte säger någonting. Men det vill jag ha sagt. Mm. Nej, det är det som är chocken alltså. Man tror ju att man lever i någon slags allmängiltig verklighet, och sen så plötsligt så bara krasch. Nej, jag tillhörde inte hela... Alltså hela världen är inte så som den är i ens bubbla. Mm. Ja, då blir man blir ju rätt trött och nedslagen. Ja, verkligen. Och nu tänker jag också att man tänker att man ska komma, eller att man har kommit ganska långt, och sen så plötsligt nu så måste man börja tänka på aborträtten igen. Ja, alltså det känns lite så här, två steg framåt, ett steg bakåt. Ja, verkligen. Och då känner man att man måste vara på sin vakt. Ja. Väldigt mycket. Att det handlar väldigt mycket om det också. Mm. Och när det gäller sådana stora frågor så kan man ju lätt bli nedslagen. Men sen finns det ju mindre att man träffar på douchebags och sånt. Där kan man kanske ändå se att det fortfarande är lite roligt att få vara med och påverka. Mm. Jag försöker alltid tänka att det är också ett roligt arbete, ja, det att försöka det. Mötas liksom, och lägga det här pusslet som liksom ska bli total jämställdhet. Men tycker ni att feminismen har en stor plats i Sverige idag? Åh, det är svårt, för jag kan inte hålla koll på hela Sverige samtidigt. Nej, men jag tycker i debatterna, i tidningar, i media, i ja, men jag tycker sånt nog, som liksom berör oss alla på något sätt. Jag tycker nog ändå det. Att, men att det också får, som sagt, mycket stryk. Alltså, det gäller ju att se till att det får mycket plats. Mm. Verkligen. Man kan inte slappna av. Det är det. Nej, just det. Mm. Inte i någon soffa. Nej. Speciellt inte i den här. Ja. Nej, men jag förstår vad ni menar. Att det gäller liksom att vara på sin vakt och på hela tiden. Vi har fler skyltar, men jag vet inte om systerskap var med där. Men det tycker jag är lite intressant att prata om. Ja, precis. Om. Det är inte med, för jag har redan tittat på skyltarna. Du har redan gömt honom. Men systerskap då? Vad får ni för associationer till det? Nina, vad tänker du när du hör systerskap? Alltså, jag tänker ju lite grann på mina systrar först och främst. För jag kan ju ha 4 systrar. Alltså, det är ett så här konkret systerskap. Absolut. Jag gillar att vi är 5 systrar. Men annars så tänker jag ju på solidaritet. Mm. Överlag? Att man, alltså att man, nej men att man backar varandra och att man inte bara lämnar någon i sticket. Alltså bara på nätet. Så bara igår så var det någon sån, i någon tråd som det är någon kille som kommenterar en tjejs kroppsbehåring. Och då lämnar man inte det, utan då säger man ifrån. Mm. Även om det inte var mig han sa det till, så då får man se till att backa. Då står man tillsammans. Mm. Ja. Vad tycker du, Annika? Nej, jag har aldrig tillhört ett sånt där liksom konkret nära systerskap mer med min egen syster. Alltså, men jag har bara en syster. Mm. Det blir inte samma tryck i det. men även om det är fantastiskt. Mm. Men jag ser det kanske precis liksom mer eller som ett nät
Jag tänker att om inte hade funnits kvinnor så hade jag liksom aldrig suttit här och pratat om det här idag. För det är alltid kvinnor som har sett till att plocka upp mig precis när någon snubba har tyckt att jag pratar för mycket eller avbryter för mycket och så vidare. Så att det handlar väl om någon typ av skyddsnät, fast som inte är någonting man faller i utan som hänger bredvid hela tiden och runt. Mm. Men kan du se dig själv som förebild för många andra unga kvinnor till exempel? Jag kan inte se mig själv som förebild, men jag har förstått att jag faktiskt i vissa fall är Varför det. Varför kan du inte se dig själv som förebild? För att jag är så sjukt ödmjuk. Det är svårt att förstå faktiskt. Mm. Jag tycker faktiskt att det är svårt att förstå, för att det är så himla fint att uppleva att folk säger att du betyder mycket för mig. Det är så, och har betytt liksom när jag sänder liksom oftare radio, att när jag sänder morgonradio och så vidare, att folk kan komma fram nu och säga att du blev en feministisk förebild för mig när jag var 14. Liksom, det är så fint. Så att det, och det är väl också någon typ av systerskap, men som jag inte har fattat riktigt. Mm. Det har svårt att omfamna. Mm. Ska vi ta ett ord till? Kvinnokamp. Det här var ju ett sånt där ord som verkligen användes förr i tiden, om man säger så. Nu är det många som känner att det inte klingar så bra. Hur känns det ordet kvinnokamp? Så, apropå det vi pratade om tidigare, så är det ju ett ord som behövs, för att det finns väldigt mycket att kämpa för. Sen kan vissa tycka att det är ett töntigt ord, men det är ju alltså det är att kvinnor kämpar för viktiga frågor. Det är ju, men ska det vara en kvinnokamp då? Är det liksom inte en kamp för kvinnorna som alla borde på något sätt? Jo, alla borde vara med i det, men det kan fortfarande heta kvinnokamp, tycker jag, för att göra det tydligt. För det är väldigt lätt också att man börjar bli för... Ja, men vi kallar oss inte feminister, vi är humanister. Ja, men då försvinner ju själva frågan. Man är nog tvungen att ha ett sånt där ord. Eller jag tycker att det är ett fint ord. Mm. Jag tycker att det där med kamp, det är ändå skär lite mot min... Men jag förstår ju idén. Men du tycker att det låter lite aggressivt liksom. Men samtidigt, stå på barrikaderna, det kan inte vara så kvinno, för då blir det också halvt. Precis, och att jag, för mig känns det så himla viktigt att alla är med, att liksom att männen är med på det här jämställdhetsarbetet och att det är så himla svårt att det händer. Det är fortfarande helt inte så. och så den där kampen är så lätt att uppfatta, sig jag rädd. För vissa män upplever det som ett hotfullt ord. Och då tänker man att det där... Hur får man med männen då? Det är bara att engagera sig. Det är bara att vara med. Jag pratar nu kanske inte utifrån mitt kön just. Utan, det är väl bara att se till att... Jag läste en text igår om den här kvinnan som startade Storbritanniens första fotbollslag, Nettie Honeyball. Och textförfattaren hade skrivit att hoppas att Nilla Fischer och Lotta Schelin liksom fattar vilken kamp de förde och så vidare. Och jag kände att det hade varit kanske ännu mer relevant att skriva, hoppas att John Guidetti och Lustig förstår vilken kamp som fortfarande förs på den här planhalvan. Liksom. Ja, men det tror jag också. Jag tänker också att det görs ju, att man, och har gjorts mer och mer, att man diskuterar mansrollen också, för att den är ju vidrig. Många värre ideal än kvinnorollen, tycker jag. Alltså, som är väldigt så här handikappande och instängande. Och där, det tror jag verkligen att man behöver diskutera ännu mer och se att man... Att även män tjänar på det. För det tycker jag, många män som går omkring och är halva för att de inte får tillgång till alla sidor som de skulle kunna ha tillgång till. Mm. Verkligen, definitivt. Precis. Mm. 8 mars stundar ju, och det här eventet. Alltså, hur viktigt är 8 mars? Internationella kvinnodagen. Ja, men jag känner att det går lite från år till år för mig. I år för mig känner jag att det är väldigt viktigt. Mm. Och roligt att få uppmärksamma det tillsammans med... Det känns som ett jättebra event det här, tycker jag. Det kommer bli superbra. Jag tror att man behöver också samtal som kan ta lite längre tid. För ibland så blir det ju väldigt ytligt när man pratar om sådana saker. Men nu, det här samtalet, hoppas jag att man kan gå lite längre. Det hoppas vi också. Låter jättespännande, verkligen, måste jag säga. Ja. Tack för att ni kom hit. Ja. Tack så mycket. Ja.